Hej allesammans! I den här videon tänkte jag prata lite och tipsa lite om två nya CD-boxar. Ja, det är en dubbel CD, men jag kallar det för en CD-box ändå. Det finns väl ingen definition på hur många skivor det ska ingå något, så jag kallar det för en box. Men det är i alla fall en box, en dubbel CD, som har det gemensamt att de båda är musikaliska porträtt, kan man säga, av en person som då han levde väl ibland beskrevs som the greatest living entertainer, världens största då levande underhållare. Han tillstod ju själv att han var efter en bilolycka enögd. Han var jude, han var svart och han var dvärg. Jag talar naturligtvis om Sammy Davis Jr. I höstas kom det ut en skiva på bolaget Jackpot Records som heter Sammy Davis Jr. The Marty Page Sessions. Det ser ut så här. Och jag som dubbel CD är vanligt plastfodral med två skivor som bjuder på totalt 60 låtar. Nej, vad säger jag? 50 låtar. Nu är det jag som inte kan räkna här. Det är 26 på den ena, 24 på den andra. 50 låtar blir det. Och av de låtarna så förekommer fyra stycken för första gången någonsin på CD. Och det som titeln The Marty Page Sessions antyder, så är det här alla inspelningar som han gjorde med orkestrar under ledning av arrangör Marty Page, orkesterledare. Och boken innehåller ett stort häfte som är fullt med en lång essä om Sammy under den här epoken, som är mycket spännande att läsa. Flera häftiga bilder, bland annat ser man här en bild som man ser här på hans hustru där. Det är ju svenska Maj-Britt Wilkins som han då var gift med. Och här har vi Marilyn Monroe, bland annat en massa godis. Ja, inte där, förlåt mig, det var fel bild. Här har vi bilden, Marilyn Monroe, ja. Stuart Clay har skrivit den fantastiska linernoten. Sen finns det även original linernoten till något av albumen. Alla albumen hade ingen original linernoten, men vissa av dem hade det och de ingår här också. Sen så får man även full info här om när låtarna kom, vem har skrivit dem och vilka arrangerade och vem låg bakom och sådär. Och när man vet vilka som spelade med så får man även full info om session musicians. Och alla låtar är inte arrangerade av Marty Page, utan det finns även andra arrangörer och orkestrar på 12 av spår som är bonusar. Den här skivan innehåller då fyra stycken kompletta album: As Long As She Needs Me, The Wham of Sam, What Kind of Fool Am I och Sam Belts, Sammy Davis Jr. Belts The Best of Broadway. Och det här är en riktigt bra skiva som jag kan rekommendera. Det här är en Sammy Davis Jr. i sitt esse. Det är välspelat, välsjunget, välarrangerat. Han har en fantastisk röst, så gillar man Sammy Davis är det här ett givet köp. Sen har vi våra tyska vänner på Documents och Membran, alltså dessa tyska bolag som heter väl Documents, ja, eller här står det i alla fall intensmedia.de, alltså ett tyskt bolag som ger ut de här 10 CD-boxarna som alla ser likadana ut. Det vill säga, på framtiden så ser man att det är en bild och den bilden återkommer sen på alla 10 CD-erna inuti. Det finns ingen som helst information om annat än det som står bak på skivorna, och den är väldigt knapphändig. Ingen boklet, ingenting. Inte digitalt streamat, så det vissa är väldigt korta, andra är väldigt sådär. De här är ju inte heller officiella. Här har man inte lagt ner någon tid på här, som i den här jackpot-releasen på boklet och sånt. Men man får i alla fall på 10 stycken CD-skivor 16 album med Sammy Davis. Några av dem är likadana som här, men inte alla. Här får man till exempel på CD 1 får man då skivorna Starring Sammy Davis Jr. och Just for Lovers, som är 77 minuter totalt. CD 2, som är 79 minuter lång, innehåller skivorna Here's Looking at You och It's All Over But Swingin'. CD 3 är albumen Sammy Swings och Sammy Awards, så den spelar på närmare 80 minuter. CD 4 bjuder på två album han gjorde ihop med Carmen McRae, som är helt underbara. Där han sjunger fantastiska duetter med henne. Dels skivan som heter just Say My Name Is Junior and Carmen McRae Boy Meets Girl. Och så när de tog sig an Porgy and Bess. Men där sjunger de ju mera så att hon sjunger mera Porgy-låtarna och han sjunger mera
eller hon sjunger mera bäst låtarna. Han är mer på det, men de sjunger en del duetter också ihop där. Serie 5 är livealbumet At Town Hall som klockar in på runt 42 minuter. Och där märks det att ljudkvaliteten inte är den bästa, men det är ju ett gammalt livealbum, gubbevars. Serie 6 innehåller albumet The Wham of Sam som vi kunde hitta här på den här skivan. Och även ett album som heter I Got a Right to Swing heter den. Och den är också 73 minuter lång. CD7 innehåller Seven Days Junior sings What Kind of Fool Am I and Other Showstoppers. Alltså samma album som vi också hittade på den här jackpot-skivan. Och bara 37 minuter lång. CD8 däremot är 71 minuter lång, så den är återigen en lång skiva. Och den är en skiva som heter Impersonating som inte är så kul tycker jag. Han försöker alltså, han var duktig på att imitera alltså kända komiker och sångare. Hur det skulle låta när de sjöng de American Standards som han framför. Jag kan väl redan nu bara säga det, eller säga redan nu, jag kan säga det nu utan sagt att båda skivorna är fulla av The Great American Songbook. Så att vill man ha sådana inspelningar så är det här en guldgruva. Det låter okända, men mycket välkända jazzstandard som han tolkar på sitt oefterhärmliga sätt. Och Sings the Big Ones for Young Lovers innehåller också CD nummer 2 här på den skivan. CD 9 innehåller Sammy Davis Jr. Bad's the Best of Broadway. Det är alltså en skiva som man återigen får på den här albumet. Och den är bara 38 minuter lång. Och en tionde och sista skivan skivan är ett album från 1962 som heter Mood to be Wooed. Där det bara är den nyligen tyvärr avlidne jazzgitarristen Mother Love. Han dog tror jag bara här om året i julas va. Och Sammy Davis Jr. på sång som framför 45 minuter lång. Alltså, han gjorde senare med ett album med en brasiliansk jazzgitarrist på samma tema. Och den här Sammy Davis Jr.-boxen är också tycker jag oumbärlig. Alltså 10 skivor med 16 Sammy Davis Jr.-album för runt 150 spänn plus frakt. Det är inte mycket att säga till om. Under 15 kronor per skiva. Och om man räknar 16, då blir det under 10 kronor kan man säga per album. Och inte av de här albumen, ibland så förekommer det bonusspår på de här boxarna, det gör det inte här. På baksidan finns det dock en text på engelska och tyska om stämmer det, just där kan man också se alla album som är med. Och för den som vill så går det att googla, men det står lite info här på de här skivorna om vilka albumen är och när de spelades in. Men båda boxarna tycker jag är fina exempel på vilken mästerlig sångare och interpretör, säger det på svenska. Vilken skicklig Sammy Davis Jr. var på att tolka, kan vi säga, tolka den amerikanska stora sångboken. Stora amerikanska sångboken kanske ska heta i rätt ordning. Nej, så gillar man jazz och gillar man vokaljazz från förr så ska man skaffa de här skivorna. Och man kan ju lyssna på det på nätet och se om man tycker att det här är något som man bör ha hemma i samlingen. Men jag tycker de här är riktigt trevliga. Man har många timmars nostalgi framför sig, den som gillar vokalt jazzgodis från förr och tycker om Frank Sinatra, Nat King Cole, Tony Bennett, Dean Martin etc. Den baggen, så är det här verkligen två stycken trevliga releaser. Tack.